Skönhet är mer än bara hur man ser ut. Skönhet är hur man känner sig. Skönhet är en känsla och ett sätt som du förhåller dig till dig själv. Liksom. Skönhet kommer inifrån. Ska jag ha något på mina rappar så vill jag oftast ha något nudigt eller rött, bam, chock. Lite så att man får liksom ont i ögonen. En sån röd. Ibland är de längre, ibland blir de kortare beroende på hur jag känner mig. Men alltid någon hydrating serum. Jag gillar glow serum. I like glowing. Och sen så avslutar jag med en dagkräm eller nattkräm beroende på när på dagen det är.